Adamski. And now we have them on the way. Tävlande på väg. Efter 11,5 kilometer, MS Parma på en åttonde plats och Pontus Kristianstad har passerat den. Det är era kartor på tävlingsexpeditionen. Och nu kommer då elfte laget, Toron Metsäkävet. Osmout! Osmout! Parra! Holandkaven 2011. They are 12 minutes and 53 seconds behind of the winner, Kalevan Rasti. Upset, when they're punching in over the finish line there.